Vad gör Swerea inom 3D-området? Vi kan väl säga bara lite historiskt att vi var med i den första vågen när 3D-printingen dök upp tidigt 90-tal, kanske framförallt då. Och då nådde vi en liten bit på vägen, sen tar vi en paus i nästan 2 decennier. Och nu storsatsar verkligen Swerea, för det är så viktigt att hänga med på det här tåget nu. Och väldigt mycket ska jag säga, kanske speciellt metalliska material. Det är ett stort steg. Plasterna har funnits, men att metallerna går att 3D-printa och göra det industriellt, det blir väldigt intressant. Och där försöker vi vara en stor kraft att fler företag ska se möjligheten att hjälpa till med införandet. Hur många ungefär arbetar inom det här området på Swerea? Vi skulle säga idag ett 30-tal ungefär som är direkt inblandade, och sen har vi många som jobbar med materialegenskaperna, med mättekniken och så vidare, med teknikerna runt omkring som behövs för att få det här att fungera industriellt. Så det är en ordentlig satsning vi gör. Kan ni ge exempel på någon kund som ni har hjälpt? Ja, fordonsbolagen är väldigt nyfikna just nu, och det är ju kanske framförallt inte att bygga personbilar och lastbilar i massproduktion, men just i sitt utvecklingsarbete att kunna ta fram prototyper som man verkligen kan prova funktionellt, om man säger så. Det är då för dem oerhört spännande, och på lite längre sikt titta på reservdelssidan, att kanske slippa hålla verktyg för alla reservdelar, att mer kunna 3D-printa ut en reservdel istället för att spara dyra verktyg på hyllan och så vidare. Så det är väl 2 saker som de tittar lite extra på då. Sen givetvis den industri som jobbar väldigt mycket med fåstycksdetaljer, ofta kundspecifika, väldigt dyra att tillverka, men också där man kan ta betalt för detaljerna. Medicinteknik, flyg och rym till exempel, och de är väldigt nyfikna på tekniken då, för där är 3D-printing redan idag väldigt konkurrenskraftig. Så ni har hållit på med det här i över 20 år då, och nu ser ni att nu har det hänt något radikalt. Ja, jag skulle säga att det är något typiskt de här stora teknikutvecklingsstegen, att det kommer en första våg, man har enorma förväntningar, sen orkar inte riktigt tekniken med en period, så man får lugna ner sig lite, så kommer en andra våg, och det är då det blir riktigt spännande. Och det är något 3D-printing ett typexempel på, skulle jag säga, att de som satsade först brändes många gånger, gick i konkurs i ett annat bolag, materialen fanns inte riktigt där, datatekniken inte minst för 3D-printing och inte minst att göra de geometrimodellerna som behövs, det fanns inte riktigt moget. Idag är det ett helt annat läge. Nu tar vi det här industriella steget som är så spännande. Om 10 år då? Kan du måla upp en vision om hur du tror att det skulle kunna se ut? Jag tror det är väl som vanligt, ska jag säga, med också sådana här stora tekniksteg, att man överskattar hur mycket som kommer att hända snabbt och man underskattar samtidigt vad som kommer att hända. Men ett bra exempel skulle jag säga, det är verktygssidan. Väldigt många metalldetaljer utgår ju från ett verktyg. Du pressar, du formar, du gjuter och så vidare. Att framställa verktyg med 3D-printing är oerhört spännande. Du kan göra det billigt, du kan göra det snabbt. Och där kan du också ta en kostnad som med dagens mått mätt är väldigt konkurrenskraftig. Du kan också göra geometrier i verktyg och mera som du inte kan göra med dagens teknik. Så där tror jag vi kommer att se väldigt mycket på kort sikt. Lärde du dig någonting under dagens seminarium? Var det några nyheter? Jag har ju följt det här rätt noga, det ligger i min verksamhet. Men jag tycker kanske lite också intressant att höra vår IPR-expert som talar om att alla bestämmer sig för att det ska krångla till saker, det ska bli svårt med IPR-rättigheter och så vidare. Han målar också upp en bild att det här kan faktiskt bli enklare. Lite kortare leverantörskedjor, att man kan göra detaljer mer färdiga från början och så vidare. Det borde förkorta leverantörskedjan, färre aktörer, färre avtal, färre IPR-tvister och så vidare. Så det tyckte jag var ett intressant perspektiv, att inte starta i problemet utan lite grann, här finns en möjlighet. Det tyckte jag var intressant. Tack så mycket. Vad tar du med dig från dagens diskussion? Ja, jag tyckte de här frågorna som handlade om utbildning och forskning är väldigt väsentligt och intressant för framtiden. Och, så jag, om jag jämför med det jag har sett ut omvärlden, och då är jag engagerad i en europeisk sammanslutning för pulvmetallurgi och additiv tillverkning. Och vi är ute och marknadsför våra produkter på andra håll i världen också. Så verkar det som att man har kommit längre på andra håll. Vad det gäller forskning och utbildning. Och, så ute i världen verkar det som att man kraftsamlar resurserna. Skapar dedikerade institut för additiv tillverkning. Medan här i Sverige verkar det vara mer tanken att ju fler som jobbar med det desto bättre är det. Och då tror jag risken är att vi sprider graserna för mycket. Så medskicket är kraftsamling inom det här området? Ska jag tolka det så? Ja, jag tror det absolut. Inledningsvis i alla fall. Och det här
3D-tekniken är sån att du kan använda den inom så många olika typer av material. Till exempel plast, polymerer som beter sig på ett vis, metaller som är då en, kräver en helt annat processande. Och sen har vi då medicinteknik där du ska printa organ som är något helt annat. Det enda man har gemensamt är att vi utgår från en CAD-fil och sen så bygger vi upp saker och ting lager för lager. Och så jag tror att man behöver kraftsamla inom de här olika områdena. Ja, Charlotte Brogren, Vinnova, hur skulle du karaktärisera 3D-tekniken? Är det en industriell revolution eller är det en stegvis utveckling? Hittills så tror jag det är väldigt mycket av en stegvis utveckling eftersom det är ju inte en helt ny teknologi. Sen allt eftersom fler och fler jobbar med det så det är mycket möjligt att det kommer resultera i en revolution, i en explosion av olika användningsområden. Men det är för tidigt att säga nu. Sveriges kunnande inom 3D, kan man säga någonting om det? Har vi lärt oss någonting här på seminariet? Sverige har inom många delar ett gott kunnande. Dels har det bedrivits arbete inom Svirea under en lång tid. Vi har Arkam som är en av de ledande leverantörer av den här typen av utrustning. Och vi har Höganäs som är då en leverantör av pulver. Sen är vi ändå en liten spelare i en stor värld runt för att det här med additiv tillverkning är ju det är både högt, smått och stort och högt och lågt och liknande. Vi är inte det största landet när det gäller tillverkande industri så att det sker väldigt mycket utanför våra gränser. Men det som är viktigt är att vår tillverkande industri, våra komponentleverantörer verkligen får möjlighet att använda den här teknologin där det är möjligt och där det ekonomiskt ger ekonomiska fördelar. Och Vinnova då, alltså hur kan ni stötta utvecklingen av 3D-området? Vilken roll har Vinnova i det här? Vinnova är Sveriges innovationsmyndighet. Vi finansierar olika utvecklingsprojekt som är bra för Sverige. Däremot finansierar vi inte, vi leder inte någon utveckling själva. Det gör aktörer som utför, till exempel som RISE-gruppen, eller företag som har de aktuella behoven. Och vi finansierar projekt där utförare och användare går ihop och har en gemensam vision, en plan och ett ambitiöst projekt som skapar värde för Sverige. De projekten finansierar vi. Och det gör ni via utlysningar? Gör vi via utlysningar, olika former av program.